Vad är anledningen till att ni har uppgraderat N1? Ja, vi vill ju få plats med en massa nya funktioner. Den här har ju då megapixelkamera som den tidigare inte hade. Och dessutom har en vibrator, någonting som våra användare har efterfrågat. Och vi har försökt, det gör vi generellt, vi försöker lyssna så mycket som möjligt på de som har använt enheten och på naturligtvis också kommande användare för Neonode. Vi har ett unikt sätt, i och med att vi säljer främst via webben, så har vi mycket lättare att göra det än vad andra har. Vi får en direktkontakt med folk på så sätt. Och så sen kan vi fånga upp vad som egentligen är det man vill att vi satsar på. Vi är ett litet företag, så vi kan inte satsa lika stort som de stora gör. Så därför måste vi satsa mycket smartare. Vad har ni för målsättning med försäljningen på N1M? Om du jämför med försäljningen på N1? Alltså, överhuvudtaget prognoser och sådär. Vi går inte ut med prognoser. Men naturligtvis så ser vi att vi kommer att öka försäljningen med N1M. Kommer ni att fortsätta sälja den i butiker också? Våran huvudsakliga försäljning kommer även fortsättningsvis att ske via webben. Men vi kommer även att göra försäljning i butiker. Kommer det vara andra butiker än Aircall? I dagsläget så kan jag inte svara exakt på vilka butiker och hur det kommer att se ut. Men det kommer vi att meddela er, och det kommer vi även att meddela andra vad det lider här framöver. Neonode är ju ett hittills ganska litet bolag i alla fall. Hur överlever ni? Ja, vi är små, men vi kommer fortfarande också att vara små i förhållande till de andra. Alltså, det som är generellt är att vi måste agera smartare, kanske låter lite väl mycket att säga, men dels våran moduluppbyggning av enheten så att den påminner mer om en PC som Jocke pratade om tidigare. Det är ju ett sätt att agera lite smartare. Vi behöver inte ha samma lika bred produktlinje. Utan vi har den här enheten och kan fokusera väldigt mycket på den. Det man ska vara medveten också om att det är också naturligtvis att det teamet som är samman här i företaget har, alltså kompetensen är väldigt, väldigt hög. Sen så ska man inte, man får inte glömma heller, ett som lätt glöms när man bara tittar på det utifrån, det är att man missar att vi har faktiskt, beroende på hur man räknar, så kan vi räkna in väldigt, väldigt många. Om man tar med våra leverantörer och våra olika samarbetspartner som har ställt upp dels under hela resan och även ställer upp fortsättningsvis, som tycker det är jätteintressant med ett litet bolag. Jag menar till exempel som Samsung med våran skärm, Note nu med våran tillverkning. Alla de är ju företag som är betydligt större än vad vi är. Och tillsammans gör det då att det är möjligt, det som kanske från utsidan kan tyckas i princip omöjligt. Och det gör också att vi kommer med flera modeller och att dessutom att vi kan tänka längre, vi kan tänka mer annorlunda än vad våra konkurrenter gör. Hur många enheter av N1 har du sålt? Just vad det gäller så här, vad ska man säga, antal enheter och sådär, så det kommenterar vi inte.